Okay, thanks. I said Bella. Exactly. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och Kelsey was taking out the bed and can't sleep. You know that I'll protect you always, all through the thick and thin, until the end. I know it's in the wardrobe. Wait. Oh my god.